Det är sällan en musikal uppmärksammas så mycket som när Jesus Christ Superstar går upp på Malmö Opera. Och förklaringen heter Ola Salo, sångare i rockbandet The Ark, som lockar till sig strålkastarljuset både på scen och utanför. Och så här låter han i sången Hosanna. Denna dag kan inget stoppa jublet, om ni så lyckades att tysta hela folket. Då skulle stenarna och berget ta tråd. Salo har också översatt de engelska texterna till svenska och låter karaktärerna få ett ungdomligt gatusmart språk. Kostymen har typisk 70-talssnitt, operaorkestern har kompletterats med ett rockband och upplösningen är blodig till välkända toner.